Ja, men hörni, nu är det dags att ställa modiga frågor till L22. Hur var puberteten för dig? Oh, puberteten. Den var tuff. Den kom sent och det kändes så här. Man bara, åh nej, när är min tur liksom? Så att det var inget vidare. Men jag tog mig igenom det. Hur sent? Den kom när jag var 15, tror jag. Berätta om en failad kyss. Åh, en failad kyss. Det var helt och hållet mitt fel. Jag ska inte ljuga, jag sitter där borta. I take the blame. Jag tar på mig skulden. Alltså. Vi skulle kolla på film. Vi kollade på en sån här skräckfilm, liksom, en sån här övervakningskamera och sånt. Asläskigt. Vi sitter och käkar Ben & Jerry's, allt var bra liksom. Och sen är bara, okej, nu händer, nu kommer pussen liksom. Och jag går in alltså, och jag bara langar tungan direkt. Och det var så här, hon bara, oj. Och jag bara, alltså det var hemskt. I feel for you. Om du fick välja, vad skulle du välja? Att veta när du dör eller hur du dör? När jag dör. Varför? Därför att då kan jag så här, njuta av tiden tills dess liksom. Utan att bara behöva tänka, oh, men shit, det kanske mår. Vem är den snyggaste tecknade figuren du vet? Jag skulle säga hon morsan i Powerpuff Penguin, eller vad. Man såg henne aldrig, men hon var riktigt, man visste att det var snygg liksom. Vad är det mest romantiska du någonsin har gjort? Jag skulle säga när det var min flickvän vaknade upp mitt i natten, var jättehungrig, mådde så dåligt. Så jag ringde en taxi, tog den till McDonald's, köpte 2 stycken såna 20 pack chicken nuggets och bara kom till den mitt i natten. Mm. Och bara satt och käkade chicken nuggets med sängen. Alltså det var galet. Hon blev glad. Ja, jag förstår det. I think this is an applaud. Läs ditt senaste sms. Åh nej, hur kan det vara? Det är från min flickvän. Hon skrev massa hjärtan och sen gick ut och handlade honung och ananas till pizza. Lycka till sen, älskling. Jag hoppas ingen hatar på mig nu för att jag käkar ananas på pizza. Det är min guilty pleasure. Nu kom det fram. Hur snygg tycker du att du är på en skala från 1 till 10? Nej, gud vad jobbigt. Vad jag säger, kör liksom. På en bra dag, ifall man mår bra, solat, allting. Jag skulle säga en 8. Annars är det såhär mjukisbyxor och sånt, en 5. Hur ser det ut när du är arg? Glöm inte att lyssna på 1000 modiga frågor-podden med mig L22, där jag lyssnar på podcast. Hej då!